Sveriges två förbundskaptener, Pia Sundhage och Erik Hamrén. Välkomna hit. Tack, tack. Sport och politik, ja. Två ämnen som hör ihop. Det vet vi sedan tidigare och det har aktualiserats tidigare idag också på förmiddagen. Vi börjar i den änden tycker jag. En bild på er två tillsammans med Sverigedemokraternas ungdomsförbund har lagts upp på sociala medier och det har skapat en debatt. Jag vill höra med dig Pia, du kan börja. Vad var det som hände? För det första så får vi möjlighet att ta massa kort. Fotbollen är stor och här kliver vi in i en grupp och tar kort igen. Jag ser inte att det är Sverigedemokraterna. Hade jag sett det hade inte jag velat ta det kortet, vara med på det kortet. Men sen körde vi på Österpå så här så att ja, vi visste helt enkelt inte att det var Sverigedemokraterna. Varför hade du inte velat vara med om du hade vetat? Jag tror inte Sverigedemokraterna vill att jag ska vara med på det kortet eftersom jag står väldigt långt till vänster. Så det är ingenting som passar min ideologi. Vad säger du Erik? Vad är din bild av vad som hände? Nej, men jag vet inte hur många kort vi tar här under dagen och annars också. Det är väl en av de roligaste saker som förbundskapten att många människor vill komma fram och säga några uppmuntrande ord och ta en bild. Det är mer bilder nu än autografer nu för tiden. Så att jag har den filosofin att kommer människor fram och frågar mig på respektfullt sätt att kan jag få ta ett kort så gör jag det. Ställer upp av respekt för andra människor att göra så. Jag frågar inte vad människor har för politisk ståndpunkt eller vilken sexualitet de har eller vad det är för någonting. Utan jag frågar man kan få ta ett kort med dig så ställer jag upp på det givetvis. Men vad har ni för tankar kring det här nu i det här nya medielandskapet? Att alla kan ta kort och alla kan lägga ut på sociala medier och era namn. Det är populärt att bli förknippade med er och i förlängningen då fotbollförbundet. Vad har du för tankar kring det? Det är väl ett allt utmärkt exempel på att det man ser i media, att det behöver inte vara sant. Att inte dra den kopplingen direkt, för median idag den är så påtagande hela vägen. Allt som står där behöver inte vara sant. Det tycker jag är en bra lärdom. Har det hamnat i liknande situationer tidigare där ni själva tycker att någon har velat utnyttja ert namn i vissa syften? Ja, jag var i Danmark bland annat så tog jag nog kort på samma sätt som idag där man inte vet vad de människorna står för och så vidare. Och det var riktiga sådana här hooligans som slåss på arenor och riktiga ja, illa så att säga som verkligen jag hatar om jag säger så. Som jag verkligen inte köper att man går på fotboll för att slåss. Och sen la man ut det givetvis där jag står och håller om dem. Då, jag hade ingen aning vilka det var, men det var ju heller liksom, hur kan jag stå med sådana människor? Jag hade ingen aning vad det heller var det för människor. Så att säga. Återigen, jag kan inte fråga människor vad de har för olika ståndpunkter och ta reda på det. Utan jag ställer gärna upp, men då vill man ju också, när man respekterar andra människor och ställer upp på sådana här saker, så vill man ju ha respekten tillbaka, att man inte blir utnyttjad i några felaktiga syften. Att man då som idag eller som den gången får en stämpel på att man är anhängare till det och det personen eller den och den gruppen. Så det, för mig är det ju en ömsesidig respekt som inte finns där då. Kan den här händelsen idag få några konsekvenser för er eller fotbollsförbundet? Tror jag inte. Nej. Jag menar, vi älskar fotboll, alla människor älskar fotboll. Jag är säker på att de som kom fram från det partiet också älskar fotboll. Jag menar, alla människor älskar fotboll. För mig är fotbollen som samhället bör vara. Att i ett fotbollslag så består av många, många olika människor. Olika hudfärg, olika religion, olika politisk uppfattning, olika sexualitet och så vidare. Men om man ska vara framgångsrik i ett fotbollslag så handlar det om att man respekterar varandra. Att man respekterar varandras olikheter. Och så vill jag att samhället ska vara också. Att man tar tillvara på det som människor är bra på istället för att välja bort några för att man har någon avvikande uppfattning. Att se till att få fram det bästa av alla människor. Det gör vi i fotbollslag och om man vill ha någon framgång. Och så gör man också i andra grupper om man vill ha framgång, enligt mig.
Finns det någon policy för vad ni får säga eller bör säga? Du har ju tagit öppet ställningstagande i din politiska ställning och du tackade bland annat nej att besöka George Bush var det, efter att USA hade vunnit VM-guld 2008. Det tolkades i alla fall som en politisk handling. Jag vet inte om det var det. Nej, vad har du för tankar kring det? Nej, men alltså, vi representerar ju fall och svenska damlandslaget och jag vill gärna vara en ambassadör för fotboll och framförallt för damfotboll. Så när man tar ett kort här så tänker man damfotboll, man tänker VM i Kanada och försöker vara mig själv. Det tycker jag är allra viktigast. Så här är jag och jag försöker göra gott. Det är min andemening i alla fall. Flera av era spelare som ni har också i landslaget är ju aktiva på sociala medier. Finns det någon policy där eller hur går snacket där? Alltså, i vårt fall så pratar vi om, alltså, när man tittar på damlandslaget, vad vill man se? Och det innebär att det du skriver på Twitter, vad det är för någonting, tänk på din värdegrund. Vad vill du stå för när man tittar på det nästa dag? Och än så länge har det inte varit något uppseendeväckande. Jag menar, amerikanska landslaget, när sitter Hope Solo och twittrar hem 50 minuter innan en OS-final. Det är hon bekväm med. Och så länge man håller sig innanför lagramarna, skulle jag säga, som vi kan stå för. Bingo. Har du inte heller några sådana policy eller uttalade regler, ska vi säga, förhållningssätt? Utan nej, det handlar om att vi ska visa respekt mot dem vi jobba tillsammans med, att man inte skriver eller visar någon bild på någonting som inte någon annan människa vill ska vara med. Men alla människor måste få tycka vad de vill och uttrycka det. Men då får man ju också vara beredd att stå för det givetvis. Och man måste komma ihåg som idrottsman eller idrottskvinna att du har ett ansvar. Men det tycker alla vuxna har. Så det har inte bara med att man är duktig i någon idrott. Utan det har alla ansvar på Twitter, på vad det nu är. För jag är inte med på sociala medier så jag hänger inte med så mycket. Men samma där. För mig är det otäcka saker vad som skrivs där, vad jag förstår. För att det skrivna ordet gör ont. Och det måste man också komma ihåg som människa. Att vad gör jag? Inte bara som idrottsman eller kvinna utan alla vuxna människor och förhoppningsvis så många unga människor som helst också. Nu när vi vet och ni har berättat hur just den här händelsen som har aktualiserats idag, hur det gick till när bilden togs. Ångrar ni att ni gick med på att vara med på den bilden? Ja, jag hade inte velat stå i den bilden. Nej, det är sant. Nej, jag kan inte säga att jag ångrar att vara med på bilden för jag menar om en människa kommer fram till mig och säger får jag ta en bild med dig om man är positiv och glad. Men jag tycker inte om att så att säga, sammanslitas med människor som kanske har en ideologi som inte jag har. Jag vill ju ha som så här, respekt för alla människor så att då sedan förknippas med det som om jag stöttade det där, det tycker jag inte om. Men det handlar ju inte om att ta bilden utan det är hur man hanterar bilden tycker jag. Okej, tack. Då har vi rätt ut det.